allihopa! Äntligen dags för ett nytt S14-avsnitt. Jag vet att det är många som har frågat hur det går. Senaste avsnittet så gjorde vi ett växellådsinstallation där vi svetsade på så att 2JZ passar till BMW-lådan som jag ska köra, en GSX 37DZ. Koppling och sånt där till det kommer komma härnäst i ett avsnitt. Det kommer inte komma i detta avsnittet utan det kommer bli ett separat avsnitt med det där jag kommer visa vad jag kommer köra för koppling. Det kommer vara ett späckat kopplingskit för ungefär max 800 Newton, så väldigt basic. I dagens avsnitt är jag extra taggad och vet ni varför? För att jag ska äntligen bygga motorel. Den här pjäsen ska få sig en ny motorhärva. Och det är så här, tidigare har jag ju kört på ett styrsystem som heter Max SI. Det är ett eftermarknadssystem från Sverige och ja, men det har funkat rätt så bra. Det har jag varit rätt bekväm med och jag har byggt en del 2JZ-härvor till just det styrsystemet. Men sen blev jag kontaktad av ett företag som är faktiskt världsledande inom styrsystemmarknaden. De har funnits i 25 år minst och utvecklat styrsystem i så pass många år. Och jag är redo för att ta nästa steg i styrsystemsvärlden och köra på ett sånt här styrsystem som är lite mer avancerat. En nörd i sig skulle ju säga att det är ju next level. Du kan ju gå ner mycket djupare i hur man liksom programmerar och så vidare. Det kommer jag att köra ett separat avsnitt på när vi kör uppstart på den här och även mappning. Så jag har alltså fått en ny sponsor till projektet och jag är jätteglad för det här. Och jag har ju sett mycket av vad de har gjort innan. Det finns en kille jag har följt väldigt länge på nätet också, Jimmy Oaks. Han har ju haft dem och varit ambassadör för dem i många år. Och där har man ju fått se också vad det är för kapabelt styrsystem. Tillsammans med det då så kommer jag visa er alldeles strax vad det är. Det ligger ett paket där borta. Jag tänkte också säga det att det här är ju ett samarbete även jag gör med BP Race där jag kommer koppla elen med produkter från honom. Det kommer bli milspec-härva som kommer gå i torpeden. Milspec-härva kommer jag visa inom kort vad det innebär. Det är ju någonting som man kan inspireras av från flygvärlden. Jag själv jobbar ju inom flyg och man använder det väldigt mycket som snabbkopplingar i torped och sånt här. Det är väldigt smidigt när du vill plocka ur motorn snabbt och enkelt vid en typ av reparation och sådär. Så till det då så kommer jag ju koppla in allting från generator, VVT, solenoid, spridare. Det kommer bli vagspolar, krimskrams som trigger. Eventuellt om jag ska koppla in knacksensor med här nere. Tanken är att jag ska köra etanol och då behöver jag ju inte knacksensor. Men jag tänker att det här avsnittet kommer bli en basic genomgång på hur man kopplar el till en motor helt enkelt. Det känns som att på Youtube-sidan i Sverige så har vi saknat någon typ av video där man bygger motorel. Så en custom-härva tycker jag är väldigt lämpat. Jag har uppfattat det som att det är rätt efterfrågat med att se och veta hur man kan göra det på ett snabbt och smidigt sätt. Det ska bli lite spännande att koppla ett nytt styrsystem. Så jag tänker att vi kör igång direkt. Ska jag visa vad det är för företag som har gått in som sponsor till S14-projektet. Nu kör vi igång. Då välkomnar vi nya sponsorn Link till familjen helt enkelt. Jag har fått till väldigt mycket grejer. Allt från en ny bredbandslambda, en Bosch-variant. Samma som jag faktiskt kört tidigare. Det är så här faktiskt att du har A och B-loom. Så här har du en A-loom och en B-härva. Sen är det sin tur så kopplas detta in till boxen. Så vi ska väl kolla in lite närmare sen på hur de här är inkopplade. Och om det är så att vissa saker går bara i loom A och vissa saker går bara i B. Sen har jag även fått en Link har då en egen gaspedal. Så då kopplar man in sig här. Och man ersätter då den gamla pedalen med en elektronisk. Så det ska bli spännande. Det ger ju lite skillnad. Man kan köra med till exempel farthållare. Man kan justera tumgången med det. Nej, men det är mycket funktioner med elgas som jag tycker är nice. Och det ska bli spännande att testa. Sen har vi själva styrsystemet. Vi har lite sensorer. Trycksensorer. Då har vi olja och bränsle. Vattentempsensor. Intensugstempsensor. En mappsensor och en Mac-ventil, boost control solenoid. Så jag tänker det här kan ni ju se direkt upp och ner, men det är en Fury X. Fury X är ju en perfekt variant för en person som ska köra med en 6-cylindrig motor. Jag tänkte att vi öppnar upp här och kollar på boxen. Väldigt fin, vacker låda. Quick start guide. De har ju i princip 24/7 service. Man kan ta kontakt med dem när som helst. Det här är ju ett internationellt företag så de finns ju utspridda i hela världen. Så här har vi då för inkoppling till dator. Ser det ut som. Då har vi fästplatta
till boxen. Och här har vi då själva Fury X. Det är en av deras värsting-varianter på styrsystem. Det finns olika modeller beroende på vilken antal cylindrar du har på motorn. Det finns ju lite mindre, typ Monsoon. Finns för 4-cylindrig till exempel. Men Fury X är ju som sagt perfekt till 2JZ. Och så får jag helt enkelt skriva ut ett kopplingsschema så man vet hur man ska koppla all el som jag ska visa er i dagens film. Man kan koppla in en dash till den här så man kan köra med en extern dash istället för original. Så det är väl lite planer i framtiden att montera dit en extern dash. Det finns en street dash som de säljer som jag tänkte att jag vill koppla in och den är camberstyr då. Här ser vi då att det är dubbla kontakter in i boxen. Jag har faktiskt varit lite i tankarna tidigare på att testa ett nytt styrsystem så det här blir helt perfekt. Skitkul, jättespännande. Och vad är det mer då? Vi ska ju såklart ha grejer för att koppla in elen. BP Race har ju extremt mycket för elektronik till motorel och härvor överlag. Allt från kontakter till olika motorer och så här. Och för min del så har det blivit att man beställt nästan till allt av dem. Och där har jag även plockat med mig e-gasspel. Jag har köpt en till mig och en till Matte. Så att vi båda två kommer köra elektroniska gasspel framöver. Så här har vi då det fina e-gasspelet som jag beställt från BP. Bosch 68 mm. Vi båda två kommer att köra med 68 mm. Koppla in det till pedalen helt enkelt och till styrsystemet första gången vi kopplar e-gasspel. Sen har jag fått hem även då, det är ju krympslangar och allt som behövs. Lite såna här tejpar, jag ska gå igenom sen vad de här innebär om man är extra nördig. Lite överdrag vid kontakter och så massa kontakter här i. Då tänker ni säkert, är det inte fler kontakter än det här? Och det stämmer, det är fler kontakter såklart. Men jag har ju tänkt att jag ska sno från min originalhärva och även min gamla härva från SR20. Så här har vi min gamla härva, det är inte så mycket till världen om man tänker så. Här är super basic härva, inte jättevacker men basic. Så denna gång tänker jag att den ska bli lite finare med ordentligt sån här nät. Och, ja, men det ska se bra ut. Och dessutom så ska jag återanvända med min späckkontakt. Den här då. Och den har jag haft innan på SR20. Sån här går att beställa på BIP. Som sagt, har man nördat in sig på flygsystem så vill man gärna ha milspäckkontakt. Så det var rätt givet. Jag vet inte om ni minns det, men när jag köpte 2JZ så fick jag ju med originalhärva. Så den har jag tänkt att jag ska sno en del kontakter från så jag behövde ju inte köpa allting nytt. Ett bra tips om ni tänker att ni ska göra en custom-härva och ni har kvar originalhärvan det är att ni pinnar ut alla kontakter och återanvänder dem. Så nya pins, nya såna här tätplugg så är man hemma om man inte vill köpa nya kontakter. Det bästa man kan göra är att ta kontakt med dem om man är osäker. Vad vi kommer börja med idag det är att vi självklart ska börja rota upp allting. Det är mycket kablage och som sagt mycket att tänka på och det jag brukar börja med att göra det är att planera vart ska kablaget gå. Jag har beslutat mig för att jag gjorde upp ett hål här nere så det kommer gå under insuget för att jag vill dölja så mycket som möjligt av elen för jag vill få ett klint intryck. En annan sak som är bra att tänka på det är att de flesta av er som är intresserade av att göra en elhärva själv kommer troligtvis inte göra en milspäckkontakt. Men för er som gör det så då får man ju klippa här sen. Jag tänker att jag börjar med att måtta. Så inuti bilen så har jag lagt in boxen ungefär vad jag vill ha den. Så min plan är att den ska hamna där någonstans. Och faktiskt denna gången tänker jag att den ska vara synligt. Det blir väldigt smidigt när jag ska koppla in mig till datorn och sådär. Och innan jag börjar förklara hur jag har tänkt att routa allting så är det bra att veta vad du behöver. Vad behöver du köpa in liksom. Nu har jag ju tagit det mesta från BIP och sen har jag rätt mycket hemma i garaget också. Men jag skulle säga det du behöver för att göra, enligt mig, en bra härva. Det beror på hur djupt och nördigt du vill gå ner. Men jag tycker om att använda kaptontejp. Krympslang, spännband, sån här nät som man lägger som ett överdrag. Eventuellt lite extra eltejp och den här hockeypucktejp kallar jag det. Kan man också använda. Sen brukar jag lägga sån här överdrag för gummiskydd om kontakter. Så det är också en grej jag brukar använda. Då får man ju räkna ut hur många man behöver. Utöver det då så är det ju pinsen då. Du får ju fundera ut då hur många kontakter har du i bilen. Och sen då hur många pins är det till varje kontakt. För du återanvänder ju oftast inte det om du inte vill om du ska snåla in riktigt mycket då klipper du ju det och skarvar det. Men
Det tycker inte jag om att göra riktigt. Men på tal om det så behöver du även skarvhylsor. Skarvhylsor, lödhylsor. Jag föredrar ju att använda någonting att klämma med. Skarvhylsor som du klämmer är det jag föredrar. I och med att alltså, det går att löda och många gör det. Men en sak har jag lärt mig inom... Alltså, när man jobbar inom flyg så man undviker att löda så mycket som möjligt. Och det har jag ju förstått också är på grund av att när du rör någonting väldigt mycket, eftersom att lödning blir så hård och rör du då ett kablage väldigt mycket, ja, men då står du kanske med risken sen att det bryts av. En klämning, den klämmer med tången och den klämmer som den ska. Och den är mer flexibel alltså, så du behöver inte vara rädd lika mycket över att det blir dåligt. Men i detta fallet så har jag brist på de här skarv som jag klämmer med. Det går ju att köpa var som helst egentligen, det räcker med att googla. Så jag har ju fått tag på lödhylsor då. Och det är för att vi behöver skarva ut en del el. Det har jag räknat ut nu att vi kommer behöva skarva ut 12 volt, 5 volt, sensor ground och lite sånt här. Så det är bra att veta. Ja, men det är nog det mesta jag anser att man behöver. Och som sagt verktyg till det. Jag kommer gå igenom hur jag ska dra det här nu tänker jag. Och det börjar jag ju med att sätta det från torpeden och ut. Och sen så har jag ju routat nu. Så den här härvan, det är extra. Eventuellt ledningar som jag kommer använda någon annanstans men inte i motorrummet. Jag har planerat att koppla in FlexiFuel så man kan köra den både på bränsle och etanol. Så det är också en kabel jag har dragit undan här. Även dra undan för bränslepump och så vidare. Även min e-gaspedal som jag fått hem nu ska jag också koppla in. Så det är också saker som ligger här i fortfarande som jag kommer att dra in. Resterande kablar, antingen så kan man rulla in det eller så pinnar man ut dem ur kontakterna. Så att de försvinner helt. Det är ju snyggast men det är praktiskt att ha det extra i bilen om du kan gömma det snyggt men... Ja, så det jag har fått lära mig nu medan jag routat ut allting det är att lära mig hur allt, typ om det finns någon logik i A och B-loom. Och det jag har kommit fram till är att i till exempel A-loomen då har vi trigger och kamsynk. De är lite tjockare. I andra B-loomen då har vi istället andra 2 shieldade kablar som är till knacksensorer och det tänker jag att jag ska installera på den här. Den kommer reggas och köras på etanol men i framtiden om man vill köra med som sagt så man kan justera och tanka både etanol och bränsle så känns det värt att ha dem installerade. En stor fördel tycker jag med den här elhärvan vad jag upptäckt redan nu det är att du har inbyggt så att när du ska koppla in bredbandslambdan. Det tyckte jag var jävligt bra för den är redan integrerad i den här elhärvan. Då behöver jag inte ens koppla och tänka något extra utöver det utan det är bara liksom att köra på. Jag kan rekommendera att man kör någon typ av lathund. Jag beställde. Jag skrev ut en original kontaktlista. Så gick jag igenom här. Spridare, tändspolar, cranksens och campus. Det är väldigt viktigt att man har ett hum om vad man behöver. Så skriv gärna upp det innan ni börjar med det här. På förra motorn jag körde så till exempel, det måste vara här ja. Då skrev jag ju upp allting. Allt från vad coolant temp, vilka färg. I och med att jag kopplade milsbäck-kontakt förra gången också. Den där skarven i torpeden. Jag har ju även en inkopplingstabell. Så här ser man A-loomen, vad som ingår i den. Där ser man ju injector 1, 2, 3, 4. Injector 5, 6, 7, 8. Så det är uppdelat i båda loomsen. Detsamma med tändspolar. Så här var ju att de har ju även tabell. Där du kan få lite tips om vad som ska kopplas var. Typ som trigger 1, trigger 2. Då blir det min home camsync. Temperaturinputs. Analoga volter. Jag tänker att jag vill inte gå alldeles för djupt in på det här. Jag tänker att det är nog redan rörigt som det är för många här. Jag kommer börja med att dra krympslang och jag drar och går inifrån och ut. Det är överlängden som blir över, sen klipper jag här. Ting! Jag tänker att jag går vidare på nästa steg så får jag se vad jag väljer att visa härnäst. Okej, vad händer nu? Jag har just nu skarvat 12 volt kablar för att strömsätta spridare. Så har jag gjort det.
Jag visste ju att jag redan hade extra kablar här, så att jag har ju fler röda om man faktiskt vill ha samma färg då. Så att jag kan, för jag behöver ju även 12 volt till min VVT-solenoid. Det jag måste göra nu är att få skarva här inne istället. Jag vill ju ha backup 12 volt, så jag vill ju parkera en 12 volt där nere, så att om jag verkligen behöver så kan jag öppna upp härvan där nere och dra fram ifall jag vill ha något annat på 12 volt, vad det nu skulle kunna vara. Sen så har jag ju även 12 volt i bilen. Och nu är ju 12 voltarna utdragna hit. Så det jag får göra sen, det är att skarva den där inne. Jag kommer skala upp de här. Skala upp allihopa och kommer använda lödhylsa. Och då kommer jag koppla in mig på 12 volten. Det finns 2 där nere, men en av dem kommer jag nu göra dessa 6 till. Så de kopplar jag in till spridare. Nu är det lite olika längder med, för jag har ju tummat lite på hur längderna kommer att bli till varje spridare. Men jag tänker att slutresultatet blir när man sätter på insuget. Så nu har jag bara tummåttat lite sådär, så får vi väl se om det blir bra längder. Det är typ regel nummer 1, börja skarva. Gör det rätt så tidigt. Om du inte gör det i bilen, utan jag som mig då, jag ska ändå klippa till en milspäckkontakt. Varför jag också skarvar ut i motorrummet är för att jag har en milspäckkontakt och det blir extremt många fler kablar i donet. Jag har en 50-pin-kontakt, men helt plötsligt om jag ska ha 6 sådana här och sen ska jag ha 6 stycken till spolar, sen ska jag ha till sensor ground. Det blir rätt mycket i slutändan. Jag tycker vi kör vidare på det här, så får ni få se sen hur jag menar. Man måste se så blodet flätter ut lite sådär. Men ja, då var det klart. Så helt plötsligt har man ju betydligt mycket fler 12 volts utgångar. Och detta är ju bara för spridare, så vi har ju några fler kvar sen. Så kommer det se ut så här. Här är fuel-railen, här är cylinder 6, cylinder 5, 4, 3, 2, 1. Jag har dock inte tejpat klart de här än. Men en sak som är jävligt viktigt som många glömmer på såna här elbyggen, det är att man råkar börja som man gör inifrån motorn och så går man ut. Och då glömmer man att injektor 1 sitter ju inte längst in. Så det har ju hänt några gånger att man råkat koppla fel genom att sätta injektor 1 längst in. Eftermarknadssystem idag är så smarta så att man kan ju ändra om i styrenheten sen om det skulle vara så att man kopplat fel. Men det är ju rätt så viktigt och bra om man kan försöka undvika det. Så ser det ut. Och som sagt, sista biten här sen kommer gå till VVT-solenoiden. Det är viktigt som sagt med planering, speciellt när du ska bygga upp med krympslangar. Och sen så från krympslangen så ska det gå nät och sen ska jag lägga nät över. Och här kan man ju faktiskt också se jättestor skillnad. Här glömde jag en viss tjocklek på krympslang så jag var tvungen att köpa det och då blev det från Biltema. Här har vi då Raychem-slang från BIP. Det är sjuk skillnad, den här är nervärmd där inne och det är den med. Ni ser ju kvalitet på olika typer av krympslangar och det är ju jättebra att ni får se det. Sen har vi denna sidan. Egentligen så ska man ju vara duktig och göra det snyggt så här att det kommer ut ur härvan och inte kanske så mycket sånt här. Vad ska man säga? Detta blir ju
Att man bara viker av med kablar. Inte jättesnyggt, men lösningen här blir ju att man, när man värmer ner den sen, så får man tejpa om här med hockeytejp. Och det är lite sånt man får lägga då. I slutändan så kommer det ju se bra ut, för att man får så tänka på om det syns eller inte. Jag vill ju som sagt att det ska vara säkert. Det är därför jag tejpar och lägger krympslang och nät. Och för er som kanske undrar varför jag lägger så jäkla mycket skydd, det är faktiskt för att vi har tyvärr lite dåliga minnen av att det har brunnit i motorrum. För tanken är att jag verkligen ska köra ordentligt med bilen sen. Det har jag inte fått göra tyvärr med S14 så mycket i och med SR20 och att jag har haft mycket problem med den. Men jag tänker att alldeles strax så ska jag upp med den här med. Och ja, sen är det dags att pinna kontakter. Vet inte hur mycket jag ska visa er faktiskt om det. Det är så himla olika gentemot olika bilmodeller och så här. Principen är ju densamma såklart, men vi får väl se hur långt jag kommer. Och när man tycker det går för bra, när man kopplar eld, då brukar det oftast vara någonting som är fel. Och det är därför det också tar en jösses massa tid. Fördelen här är att jag kan sitta och göra det sista på bänk sen när jag har klippt upp alla längder och sådär, så det är nice. Går det i ditt motorbygge eller härvbygge? Det värsta är att Matte kom, detta är dag 2 och Matte sa det har ju inte hänt någonting, säger du. Ja, jag får panik på sånt där. Jag hatar el. Ja, grejen är den att många undrar säkert vad du ska koppla och vilken kabel som ska sitta var. Det är sånt som jag nämnt innan, att det är lite olika gentemot vad för typ av styrsystem du väljer och vilken typ av spridare eller vad det nu kan vara. Men ja, och hur din motor ser ut också. Ja, rent generellt så har vi ju spridare här och de är ju liksom, ja, men vad ska jag säga, det sitter alltid en 12 volt till och sen en signal som skickar ut. Och det är ju rent generellt för spridare, till exempel vagspolar. I detta fallet så har vi ju, alla har varsin egen signal från sprutet. Sen har de också en 12 volt som jag har dratt ut här och sen är det jordar som du jordar i toppen helt enkelt. 2 jord per kontakt till alla 6 då. Till exempel, i detta fallet heter det auxiliary outputs och alla outputs är ju då saker som du i själva boxen skickar ut till saker. Till exempel VVT-solenoiden, då skickar sprutet ut till den. Samma med bränslepumpen, det är också någonting som sprutet bestämmer hur och när den ska vara igång, och samma med fläkt. För i fläkten i sin tur kan du till exempel ställa in på vattentempen sen och då skickar jag ju den ut när fläkten ska starta. Över det så har jag ju dratt och gömt kablaget under här. Och det här röret har jag ju varit och köpt ett aluminiumrör. Och nu blev jag faktiskt rätt så nöjd, så jag kommer inte plocka av elen härifrån, utan jag kommer, när jag lackar denna sen svart eller vad det blir, så kommer jag maskera elen, tänker jag. För det var ett helvete att koppla in det i de här rören. Det påminner om din, Matte. Jag har ju snott det av mig. Så när spridaren sitter sen, för nu har jag inte spridaren på plats här, men då sätter ju man den, så blir det som en liten fin båge så. Så jag kommer av respekt till videon inte koppla spridare i detta avsnitt. Eftersom att spridarna som jag tänkt ha, de sitter i Mattes bil just nu. Kommer att bli Siemens Decca 630 tror jag. Men du kommer koppla kontakterna eller? Kontakterna kan jag göra. Sen har vi kamsynken här med som ska kopplas in. Så här kommer jag ju trä på en krympslang ner. Sen här i hela röret så är det skyddat med sån här tejp. Ska också gå i en båge så här ner sen. Pop. Det ska inte vara för mycket bryt typ, alltså ja. För så här 90 graders. Nej, precis. Det är aldrig bra. Och en annan sak som är bra att veta, det är ju att alla typ trigger, kam och i detta fallet också kommer vi köra med knacksensorer. De är ju jordade, svårt att se, men här inne är det en, oftast brukar det ju sitta en ytterisolering, den här grå. Sen så kommer det en skärm med plast. Tar man bort plasten så har du själva skärmen då. Och sen har du 2 ledare här i. De här 2 ledarna kopplar du in i kontakten, och sen skärmen i sin tur, den är ju där för att den ska egentligen skydda mot, vad kan man säga? Störningar. Ja, störningar. Jag tänkte säga environmental braiding kallas det. För störningar och sånt här. Och då undrar man ju hur har jag tänkt då när man kopplar in genom torpeden, för jag har ju klippt där. Och i detta fallet så, jag kan vara ärlig och säga att på de elen jag kopplat in har det inte behövts. Men det kan vara så att det här är väldigt extra fint och då får man i sådana fall dra en egen pin för skärmningen. Jag kan ju skärma alla 4 stycken på samma skärm. Det beror på överkurs. Det beror på vilken nivå man lägger sig på. Jag har börjat att dra med krympslang. Det kommer bli oljetryck, oljetemp. Och då kommer jag ta oljetryck
Ja, det kommer vara här nere. Det är svårt att säga just nu. Det är också olika på alla motorer. Ja, så det är... olika. Hitta din där du kan gänga i en oljetryckssensor. Oljetryckssensor och sånt här. Men en sak som jag tyckte var smutt med det här sprutet, det var att det fanns redan förberedda berättelser tänkte jag säga, men routings. Så det var redan färdigdraget, en signal gjord här och en analog temp till exempel till engine temp. Så då behövde inte jag dra in och skarva kablar, till exempel sensor ground och sånt. Det var redan draget och så var det på ett flertal typ viktiga komponenter. Som till exempel engine ground, den kommer jag koppla in här sen. Jag har en kontakt här inne som är till vattentemp. Mappsensor sitter det extern här med. Lite sådana små saker. En spännande del som jag säkert kan tänka mig att ni funderar på, det är ju hur man sen kopplar i bilen. Jag tänker att den här DIY handlar om hur du liksom kan dra snyggt och smidigt i motorn och lite tips och tricks och sådär. Hur man sen kopplar inuti, det får vi ta i ett annat avsnitt, eller om jag bara liksom förklarar det när jag fått igång motorn. Det kommer bli ett separat avsnitt oavsett. Sen har man routat över. Här har jag en kabel som jag tänker ska gå till fläkt. Här kommer trigger och sen 3 kablar till originalkablarna för generator. Bland annat för lampa och sånt här. Så generatorn så att det laddar och sådär. Och sen till spolar. Ja just det. Jag har ju även original oljenivågivare. På att det eventuellt är möjligt att koppla original oljenivågivare. För det funkar precis som en tankgivare. Då kan man kalkylera upp vad den visar när det är tomt. Vilket det är nu. Sen när jag fyller upp och sen däremellan när bilen är igång så kommer den då kunna mäta. Eftersom att det sitter en flottör här nere i tråget. Rätt så smidigt faktiskt. High-tech. Koppla. Lambdan. Det kan jag berätta. Jag var på väg att dra. Jag drog lambdan här i härvan för. Sen tittade jag på den här ute och tänkte. Vad fan är den här för? Den vill jag ha på andra sidan. Ja, för det här är ju insug så kommer avgas här. Så vi snackar om att vi ska dra ut det där. Så det är inte egentligen är det ju inte jättesvårt när du väl, om du väl läser på lite och bena ut allting, typ sortera vad som är till vad, så är det ju inte skitsvårt. Nej, det är bara att det är just det som tar tid och sen bestämma sig hur vill jag ha det. Och sen det där att man kanske kommer på sig att jävlar, typ jag tittar på oljenivågivaren och jag kom på mig att det skulle jag vilja ha. Det är därför man måste kolla gentemot sin egen bil vad man behöver. Skriva upp allting innan. Ja. Och klipp inte förrän du är säker. Klipp inte förrän du är säker. Använd såna här lathundar. Skriv upp gärna innan hur du ska koppla saker. Och den bästa lösningen om du känner att jäklar, jag fick inte till det så bra med krympslangar och nät. Ja, då får du lägga lite sån här hockeytejp. Annars så är det ju det här jag har visat tidigare med whiskytejpen är ju riktigt bra att ha under härvan som skydd. Det är många som har frågat mig vad det här är och som sagt det används inom flygverksamhet och det var lite kul att BP har det på sin sida med. Vad sa du? Jag hade inte det på min. Nej. Och då brann det som fan. Gjorde det. När det brann alltså, det hade nog brunnit upp med det där med. Ja, det hade det ju gjort men det kan ju förhindra lite i alla fall. Hängsle och livrem, säger man så? Ja, sen är ju ni arbetsskadade. Hade ni aldrig jobbat inom flyg så hade ni aldrig använt det där. Nej, och då ser man ju mycket saker. Typ sån här milspäckkontakt, det är ju liksom guld. Och då tänker man, fan vad nice att ha det på bilen. Ja, egentligen är det jätteonödigt på en gatbil. Ja, drifting fattar jag, eller drifting, race typ, där du ska ut och in med motorn 2 gånger på en säsong. Ja, för det är ju så här, kollar man på de som kör drifting idag i typ högre serier och sånt. De alla kör ju typ milspäck för att lätt kunna plocka ur motorn och sådär. Hur det blir sen. Men där har vi donet. Har Matte drillat upp så fint så det finns plats. Nu får du koppla el. Dags att koppla. Kör vi vidare med inkoppling. Har ju fått lite hjälp här. Matta har suttit och pinnat upp till milspäckhärvan. Jag tycker det börjar bli rätt så bra och vi börjar känna oss rätt bekväma. Så just nu så håller vi på att koppla in lite kontakter.
I detta fallet är det mappsensorn och sån här service är det oftast när du kopplar el, som i detta fallet Links egna. Då står det också hur du ska koppla den. Ja, precis. Så bara det är mycket service och jag tycker det är bra för att det finns redan mycket att tänka på när man kopplar el. Pinsen ingick, men vi använder en sån här hjärtformad tång. Jag kallar det hjärttång, men det har nog något bättre namn. Men när du kopplar i väggen till Millspec är det ju annat. Men det tänker jag att vi behöver inte gå så nära in på det, för det känns som att det är så pass vanligt är det inte att koppla det. Here we go! Fan, jag satte det på fel håll. Ja, ni ser ju principen. Som jag gjorde med röret här. Att det ska gå ut så här. Kommer vi över ta in här. Ding! Kommer kopplas in här. Så nu har jag lagt under det och kopplat in det mesta. Så jag ska göra lite hemma och sen fortsätta imorgon. Var du trött nu? Ja, det var rätt jobbigt det här. Nej, men en sak är säker. Och koll på det, ja. För det är lätt att det blir fel. Eller att man glömmer något. Den här glömde jag ju montera. Så nu gör vi det. Trigger. Min trigger glömde jag. Och den är ju... Ja, den är ju där inne här. Alltså den är ju... Vi måste ju plocka väck generator och lite sånt. Det är inte hela världen, men jag har klippt av kontakten i originalhärvan, men jag vet fan vad den är. Men bortsett från det så är jag nästan färdig. Det är väl mackventilen som vi sätter dit på något ställe. Vi vet inte riktigt var vi ska ha den. Nej, grejen är den att mackventilen, det är ju en boost control solenoid, så den kopplar du sen in till wastegaten, till turbon. Nu har jag ingen turbo, jag har ingen wastegate, men man kan ju åtminstone planera för att sätta upp den någonstans. Och jag har dragit ut kablar till den och de är under insuget just nu parkerade. Så jag kan ju dra fram den när jag känner för det. Sen utöver att den är parkerad så är det den här som inte är klar till triggern, för jag saknar kontakten. Men jag lyckades klura fram nu att många 2Z GTE, de har ju dubbla CamSync-kontakter. Och då brukar man plocka bort den när man bygger sprut. Man brukar bara använda, på GTE sitter den här fram och en där bak, man brukar bara använda den bak. Så att om jag har tur så har Matte, du kanske har någon, eller så har Pierre en. Japp. Den här som inte är färdig heller, den här tänkte jag sen bygga mig vidare för att koppla in en fläkt. Generatorns kablar inkopplade där. Men de tjocka kablarna som jag nämnde tidigare, både till startmotor och till generator, de är inte färdiga. De tänker jag att de kommer få gå i ett separat typ snyggare än vad jag gjort innan. Innan såg det ut så här. Man ser det, va? Man kanske lägger det i en spiralslang eller någonting. För nu kommer ju grenröret komma där, så det kommer ju vara ganska varmt där. Ganska varmt, så jag tror inte ens att jag kommer använda det här hålet längre. Det som är lite speciellt är att nu har jag generator på en sida och startmotor på andra. Men jag tror det kommer gå någonting runt växellådan där istället. Vi får se. Jag har lagt lite krut här. Inte helt 100 färdigt än. Jag har inte skruvat fast alla jordar. Men typ något sånt här i tanken att det kommer att bli sen. Och då kommer det vara, som nu har jag satt dit vagspolar. Ja, 6 stycken. Och kontakter till det. Man kan säga att de är lite mjöliga, vissa av dem. Men det går att ta bort om man tvättar dem. Så det kommer att vara snyggt. Det kommer att vara en tändstiftskåpa där ändå. Ja, det kommer det ju vara troligtvis. Om jag kan ha... Ja, precis. För den här kan man ju sätta. Ja, om du ska ha GT-kåporna så kommer du kunna ha det. Men annars kommer du inte ha det. Och då är det fult. Just det. Jag tanken är att jag kanske ska köpa det. Och vi har ju en kille som har hört av sig som kan fixa GT-kåpor. Men det är fortfarande rätt så dyrt. Vill vi berätta vad det kostar med ett par nya sådana här? Ja, man räknar med typ 10. Ja, det är ju nästan 10 alltså. 10-11. Och då är det originalkåpor. Yep. Och då kan du nästan, du skulle kunna köpa sådana här frästa billet som du har, Matte. Ja. Men det kommer inte bli de här. Men vad det som sa det, att det ser ut som typ någon, vad fan sa han? Ninja Turtle. Ja, det ser så jävla fult ut. Ja, det var inte jättefint. Men annars då, här har jag med byggt klart. Jag har fått upp en BTR på provisoriskt vis för att se hur den sitter.
Ja, vi byggde ett fäste lite snabbt. Vi sätter det här och bockar till det lite snabbt för att se ungefär var den hamnar. Det är ju jättebra att kolla för att jag kommer behöva koppla in mitt bränslesystem snart. Och spridare har jag inte heller. Så att detta har jag också bara fått dra lite på chans här nu. Jag tyckte det blev rätt bra så här med en liten knicks här och ett överdrag också till BVT-solenoiden. Nästa steg i det här kommer att bli att jag kommer behöva påbörja insidan. Nu har jag ju fokuserat på att göra en motorhärva alltså till motorrummet bara för att visa liksom hur det ser ut och vad man kan göra och sådär. Speciellt när man ska förgrena ut allting och planen med nät och sådär. Man vill ju näta så mycket som möjligt men ibland så kan man glömma, ibland så kan det vara onödigt eller bara inte så snyggt. Jag skulle ju ha nätat här. Det är lite synd att jag inte gjorde det faktiskt. Det är inte för sent ännu. Nej, jag kan pinna ut här och näta det om jag vill. Men här inne är det ingen idé att näta för det kommer inte synas. Nej. Och det är ju fortfarande en liten brandrisk med nätet. Ja, om det blir varmt. Det är ju så, det finns ju olika kvaliteter på nät, precis som krympslang, men det brinner ganska lätt. Ja. E-gasspjäll. E-gasspjäll. Väldigt intressant inkoppling på den kan jag ju säga. Det var väldigt smått och pilligt och det är det jag tänkte att jag kanske ska passa på att visa lite snabbt. Vi har ju 2 olika tänger. Det här är en vanlig skaltång. Finns på Jula. Skitsmidig. Kan du klippa där med? Precis, kan man klippa där sen. Det är riktigt vasst. Alltså den är riktigt bra. Kostar typ 59 spänn eller något. Underlättar som fan. Ja, den är riktigt bra. Du kan välja längden och även hårdhet. Så om du behöver skala något lite, alltså med mer kraft så kan du göra det. 10 av 10. Den här är faktiskt också inköpt. Krokarna, det har varit en text som står Biltema här i alla fall. Men den tycker jag också funkar bra. Detta går ju att hitta lite varstans. Jag kallar det ju den här hjärttång. Det har ju säkert något annat namn. Crimp tool tång eller något. Men det den gör är att den klämmer som ett hjärta. Jag vet inte om man kan se det. Ja, ett B ser det ut mer som. Ja, ett B typ. Så den kan klämma i olika tjocklekar. Majoriteten sett så använder man den minsta eller mittemellan. Funkar också jättebra. Den använder man ju i princip till alla kontakter i motorhärvan. Sen har vi ju milspäck, tänger och grejer. Så. Det är ingen som kommer köra det ändå. Nej, det är lite för få folk som ska köra det för att jag ska tycka det är värt att lägga ett avsnitt på det, tänker jag. Jag har ju kvar lambdan, för den har jag inte visat. Min kontakt i väggen, den är... jag har inte plats med mer kablar. Nej, men det är jätteonödigt att dra den runt hela motorn. Ja. Det är bättre att dra ut den på sidan där. Precis. Mer om det kan jag ta någon annan gång. Detta är ju inte en uppstartsvideo utan detta är ju en sån här how to basic typ. Eller vad säger man? Vi har kommit så pass långt här nu så nu vill jag bara visa hur den ser ut när jag har plockat ut den från bilen. Man tänker oh my god vilken kaos, men det är så här det ser ut när man plockar ut den här va. I detta fallet så har jag ju kombinerat med mycket skärm, alltså sån här nätad och ytan. Här skulle jag ju kunna tänka mig lägga på en bit till faktiskt. Men som sagt till spolarna är det väl lite skitsamma. Här har vi då den enda biten som egentligen är lös. Och här har jag då gjort kontakter. Det var en liten in case of emergency för jag insåg att jag kommer inte kunna få loss härvan. Den kommer sitta fast i insuget om jag drar emellan den i runnersen. Så att då har jag gjort kontakter som kommer ut här. Och tanken är, jag har några stift kvar jag ska stifta in här till bland annat växellådan för att få backljuset om jag vill ha det i framtiden. Och det ska jag stifta in här då så det kan gå ut i motorrummet. Och då kommer jag värma ner den här stora krympslangen. Kan man krympa ner som en bot. Och sen har jag sen förgrenat ut allting i diverse system. Och det mesta har jag ju nätat som sagt, men vissa grejer sket jag i. Här har jag även kommit dit med nya knacksensorer. Detta är faktiskt från en B230. Jag har fått av min fina kompis Linus. Sitter EV-kontakter på dem precis som på spridarna. Som ni ser här. Samma kontakter sitter även, vart är det? Till insugstemp och till vattentemp. Så, det beror ju på om du har Bosch-kontakt eller inte. Ja, det är ju Bosch EV 1-kontakter. De är väldigt standard i bilvärlden. Speciellt när man bygger extra härvor och sånt. Samma med den här Honeywell-kontakten. Den och den som är till tryck, bränsletryck och oljetryck. Så här ser ni. Så den här är väldigt lång, men det är för att det är den som går tillbaka till torpeden. Tändspola. Tändspola. Bosch korta varianten. Inkopplingen ser ut som den gör. Jag kan visa lite snabbt om vi vill. Då har vi den. Ja, precis. Så här har jag kopplat in 2 jordar. Dock blev det olika färger för jag hade slut på svart.
eller brun då. Men där har du inkoppling med 12 volt och sen så signal till spolen då från sprutet. Så det är inte svårare än så. Och så klick, lägger man på den här fina hatten och sen går det ut lite fint så här förgrenat. En i toppen. Alltså båda jordarna är ju till en. Ja, precis. De är kombinerat här i. Så går det till toppen. Så egentligen var det väl det jag ville visa. Och som sagt, detta blev ju lite spännande med ett linkstyrsystem. Det är jätteroligt att få dela med mig av detta. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att få se hur man bygger en motorhärva helt enkelt. Så jag ska fortsätta inne i bilen nu och sen så är det dags för uppstart. Men vi vet inte om vi kommer... Nej, vi kommer inte starta upp det här året. Det återstår att se. Och vi får tacka 20 000 subs, eller hur? Det är nice. Pröva dem, underhålla dem, köra dem. Det är det som ger power. Nu jävlar snackar vi. 100 000 nästa. 100 000 vad då? Subs. Jaha, ja, jag tror så hästar. Nej. Jag sa 100 000 hästar, det lät fan svårt. Jag antar att vi kommer ha tävling på vår Instagram. Våra adventsgiveaways kommer vi ha. Yep. Och det är ju inte bara för att vi fick 20 000 subs. Så vi kommer ju självklart hitta på någonting för det också. För det är en jätterolig milstolpe och det kommer vi självklart vilja lyfta. Vi kommer även sälja lite mössor snart, lite hoodies. Om det får ni se på våra andra sociala medier. Följ oss där. Ja, jag tänker det. Nu åker vi hem och lagar tacos. Ska vi äta tacos, ja. Ha det så bra då. Så hörs vi. I'm a slave for the cash, got snakes in the grass, no brakes on the ad, but it's all fun. We done seen it all, heard enough, give me space before I murder y'all. 10 bad bitches here, I'ma curve them all, 12 missed calls and I still